Hej! Som ni säkert fortfarande ser och hör så är jag jättesjuk. Och på grund av det så kommer det inte komma någon video imorgon. Och jag vet inte heller om det kommer någon på fredag. Kanske. Och därför kommer jag också öppna två luckor i kalendern idag. Men idag så är det Glossybox unboxing. Det första jag ska göra är att recensera förra månadens produkter. Och det är ju då en tvål som jag inte är här just nu. Men ja, det var en tvål. Och den är, precis som jag sa i en annan video, så himla bra. Jag älskar den. Man känner sig så fräsch och spelar, alltså man håller sig fräsch länge. Även jag som nu är sjuk, liksom duschat en gång på, liksom, jag duschade en gång den här veckan tror jag. För att jag orkar inte när jag är sjuk liksom. Och jag känner mig ändå lika fräsch som när jag gjorde det första gången. Första sjukställen. Men alltså som när jag duschade liksom. Man känner sig jättefräsch. Så tumme upp. Och ni undrar varför jag nästan rycker till. Så här är det för att jag försöker hålla in hosta. Vet inte om det är nyttigt, men eller jo, jag läste att man skulle göra det, så liksom jag försöker att inte hosta sönder den här videon. Nästa var produkter var Ola Henriks serie, en kräm och ett serum. Och det här är så bra. Alltså gud, jag var bra. Alltså jag älskar de här på riktigt. Love it. Så, tummen upp. Och nästa är The Body Shop Vanilla Hand Cream. Och den här kan jag inte riktigt säga är toppenbra. Det är inte den sämsta handkrämen, men alltså, den luktar jättegott kan jag säga. Men jag tycker inte att den är jätteåterfuktande och sådär. Alltså, nej. Jag tycker inte att den är jättebra. Faktiskt, som en handkräm ska vara. Jag får inte mjukare händer liksom. Men dock måste jag oftast använda ganska starka krämer så att den kan vara bra för dig. Så jag tycker att ni andra kan prova den. Sista produkten är Stevie Laurent Precision Tip Eyeliner. Den här är så bra. Den är superlätt att applicera och håller länge och liksom top notch. Älskar den. Recommend! Nu när jag sitter här och redigerar så märker jag att jag glömde recensera den här multikrämen, den här guldiga, jag har den inte här just nu, som man kunde ha på läppar, ögonlocket som bas och sådär. Och jag kan ju länka vid förra unboxingen här i ett så att ni kan se vilka jag pratar om, men den är i alla fall jättebra. Jag har haft den varje dag som så här bas till min ögonskugga. Och då har du fått liksom som ett snyggt skimmer. Även fast jag har liksom blå ögonskugga och den var guldig. Så är det bara ett snyggt skimmer. Så den är jättebra. Bra hållbarhet. Älskar den. Recommend. Nu är det dags för den nya boxen. Så vi ska öppna. Okej, här är då Glossy Mag. Och så fin box! Älskar den. Ooh, the pink power box. Jag ska försöka leta upp de här produkterna nu då. Jag har hittat den i alla fall. Det här Trim the Hair Repair. Hand Repair, ja. Trim the Hand Repair. Silkeslen handkräm med effektiv absorberande utan kladd. Teknologin med doliposomer hjälper huden att skapa F-vitamin, byggstenen för hudceller.
innehåller även vitamin A, C och E som återställer huden efter yttre påfrestningar. Den hoppas jag blir bra. Ah, nu hittade jag den jag letade efter nyss. Absolut New York Icon Mini Eyeshadow Palette. Gold Gliss. Jag ska öppna den här också snart. Ta fram din inre gudinna med denna lyxiga ögonskuggspalett med 6 olika matta och metalliska nyanser som alla kan kombineras tillsammans. Perfekt för att skapa såväl en strålande vardagsmakeup som en sotad kvällsmak. Ska vi se här. Superfin. Just det, jag har glömt att läsa upp originalprodukt. På den första, Trind, är originalprodukt 129 kronor och 75 milliliter. Och det är 25 milliliter. Och på den här är originalprodukt 129 kronor och 4,8 gram. Och jag vet inte. Står det här mycket här? Ja, 4,8 gram, det är... originalprodukt. Vi ska öppna den här nu och se. Skuggorna. Ooh. Så fina. Så är det en spegel också. Så jag ska dra bort plasten. Så. Här ser det då ut. Superfin. Jag vill liksom inte röra de här skuggorna. De är så, så fina. Perfekt. Okej. Nästa produkt. Benefit Cosmetics Roller Lash Mascara. Den här. Jag är redo för det nya året med den här hyllade mascaran från ett av våra favoritmärken, Benefits Roller Lash Curling Mascara, har en specialutformad borste som böjer, separerar och lyfter dina fransar till en helt ny nivå. Originalprodukt 205 kronor, 8,5 gram. Står det många gram där? 4 gram. Okej. Okay. Ooh. Snygg borste. Se fram emot att testa. Okej. Mood Mask Sleep Repair Newing Nourishing Mask. Den här då. En nattmask med eukalypt. Dusblad som reparerar, återfuktar och mjukar upp din hy. Innehåller rosenvatten som ger en extra god sömn. Applicera ett tunt lager, låt verka över natten i 5-8 timmar och skölj ansiktet på morgonen. Originalprodukt 690 kronor och 60 milliliter. Och den här är 20 milliliter. Perfekt. Och Emetic Makeup Lip Chic Tint. Den här. Lip Chic Tint framhäver läpparna och kindernas naturliga nyans. Perfekt för en rosig vinterlook. Applicera på ett tunt lager för ett mer naturligt resultat eller bygg upp för mer färg. Tona ut med hjälp av fingertopparna. Originalprodukt 170 kronor och 6 milliliter. Och det här är... står inte med milliliter där. Ja, ska kolla hur man... Så här. Gud, så det här är liksom coolt. Ska man bara liksom läppar och sin ben. Den här produkten kommer bli intressant att testa. Så jag kan säga att i kameran ser det här helt naturligt ut.
Det syns ju inte att jag har någon produkt. Den torkar jättefort. Så nu ser det... Alltså, gud, den här kommer bli så bra. Och så är jag så himla, alltså, det är rosa sån här. Så fint. Alltså, jag älskar verkligen rosa också. Jag har räddat mitt liv. Okej, det har jag inte. Men alltså, det är så himla bra. Och sen så vill jag ju också förtydliga då, som jag måste göra varje video, att detta inte är ett samarbete med Glossybox. Utan det är jag som har. Jag betalar för det här. Nu ska vi öppna kalendern. Min kamera är i princip död, så jag stänger av kameran och så kommer jag tillbaka om en liten stund. Så, då ska vi öppna kalendern. Lucka nummer 13 först. Sen öppnar jag 14 också för att... Alltså, imorgon, jag kommer inte ladda upp en video då. Sorry. 13. Där. 13. I princip redan öppnad, alltså. Och det är en sån här dålig borste. De här borstarna suger, alltså. Nej. Så 14 hittade jag nyss. Där. Det är 24. Alltså, har ni tänkt på att det är julafton nästa vecka? Alltså, nästa vecka på söndag. Det här är ett läppglans. Men alltså, är inte det här samma färg som förra läppglanset? Jag hittar inte det andra läppglanset. Men jag tror att det här är ungefär samma färg. Prova lite på handen och se hur pigmenterad den är. Nej, det är inte alls samma färg. Den här är mer rosa. Den andra är liksom mörkröd. Den här är liksom just... Eller är det samma färg ändå? Tror det. För nu ser det exakt likadant ut. Men det är väldigt svårt att säga när jag inte hittar det andra. För panik, vart är det? Ja. Det var allt för den här videon. Och kom ihåg, var dig själv, var unik, var en diva. Och nu varför jag inte gjorde till det så har jag så ont i halsen. Så diva, ta-ta.